Hej, är den platsen ledig? Hej, jag sätter dig gärna här. Tack, det är mycket folk här idag. Verkligen, byafesten är alltid populär. Jag heter Anna, vad heter du? Jag heter Lars. Trevligt att träffas, Anna. Detsamma Lars, bor du här i byn? Ja, jag har bott i Skövde hela livet. Jag är ny här, jag flyttade förra året. Välkommen, hur trivs du i Skövde? Jag gillar det är lugnt och familjärt. Ja, det tycker jag också. Alla känner alla. Vad jobbar du med, Lars? Jag är pensionär nu, men jag var brandman. Oj, spännande. Hur länge jobbade du som brandman? I nästan 30 år. Det var ett viktigt jobb. Var det inte farligt ibland? Jo, ibland, men vi tränade mycket för säkerhet. Har du varit med om några stora bränder? Ja, flera. En gång brann ett gammalt hus ner. Oj, vad hände? Vi kom snabbt, men elden var stark. Alla klarade sig, men huset gick inte att rädda. Det måste ha varit svårt för familjen. Ja, men vi samlade in pengar till dem efteråt. Så snällt. Är du fortfarande engagerad? Lite grann. Jag hjälper till på evenemang ibland. Som idag menar du? Ja, jag hjälper till att hålla ordning här. Jag såg dig prata med barnen vid brandbilen. Ja, barnen gillar att sitta i brandbilen. Jag har aldrig suttit i en brandbil. Du får gärna prova senare om du vill. Tack, det vore kul. Hur blev du brandman? Min pappa var också brandman. Det inspirerade mig. Vilken fin tradition. Ville du alltid bli det? Ja, nästan. Jag ville hjälpa människor. Det är ett viktigt jobb. Var det svårt att studera? Lite. Vi tränade både kropp och hjärna. Var du ofta rädd under arbetet? Ibland. Men vi litade på varandra i gruppen. Bra laganda alltså. Ja, vi blev nästan som en familj. Känner du fortfarande dina gamla kollegor? Ja, vi träffas ibland och fikar tillsammans. Det låter mysigt. Vad gör du på fritiden nu? Jag gillar att fiska och promenera i skogen. Fiskar du i Vänern? Ja, ibland. Jag gillar att fiska abborre. Jag har aldrig fiskat. Är det svårt? Nej, det är lätt. Jag kan visa dig någon gång. Gärna. Jag tycker om att lära mig nya saker. Vad gillar du att göra på fritiden? Jag läser mycket och bakar bröd hemma. Vad bakar du helst? Kanelbullar, det är min favorit. De är så goda. Jag älskar doften av nybakta bullar. Jag kan ta med några nästa gång vi ses. Det vore trevligt. Tack, Anna. Har du några barnbarn? Ja, 2 stycken. De bor också här i byn. Träffar du dem ofta? Ja, nästan varje vecka. Vi leker i parken. Vad heter de? De heter Elsa och Oskar. Fina namn. Är de också på festen idag? Ja, de springer runt någonstans här. Många barn leker vid fiskdammen. Ja, fiskdammen är alltid populär här. Jag minns fiskdammar från min barndom. Traditioner är viktiga på landet. Vad tycker du mest om med byafesten? Att träffa folk och äta god mat. Har du något favoritstånd? Kanske våffelståndet. Våfflor är så gott. Jag åt nyss en våffla med sylt och grädde. Mums, jag ska köpa en senare. Brukar du vinna på lotteriet? Nej, jag har aldrig vunnit, men det är kul ändå. Jag vann en blomma förra året. Grattis, kanske har du tur igen i år. Vi får se. Spelar du på chokladhjulet?
Ja, ibland. Men jag vinner aldrig där heller. Det verkar svårt att vinna där. Ja, men barnen tycker det är spännande. Vad brukar du göra på midsommar? Jag dansar runt midsommarstången. Jag gjorde det för första gången i år. Så roligt, sjöng du små grodorna? Ja, och jag skrattade så mycket. Det ska vara kul på midsommar. Vad tycker du om att dricka på sådana fester? Jag gillar öl, som nu, och ibland dricker jag saft. Jag gillar också öl, men ibland cider. Cider är gott på sommaren. Hur länge brukar festen hålla på? Till sent på kvällen, ibland till midnatt. Kommer det att vara dans senare? Ja, dansbanan öppnar om en timme. Dansar du gärna? Ja, men jag är inte så bra längre. Man måste inte vara bäst, bara ha kul. Du har rätt, ska vi dansa sen? Gärna, det vore roligt. Vad tycker du om musiken här? Den är bra, jag gillar svensk folkmusik. Jag med, det är tradition här. Spelar du något instrument? Nej, men jag sjöng i kör när jag var ung. Vad roligt, jag gillar också att sjunga. Kanske kan vi sjunga allsång senare. Ja, det vore trevligt. Vad tycker du om Skövdes natur? Den är vacker, jag älskar skogarna. Ja, och sjöarna också. Fint att bada på sommaren. Jag badade i Hållstammen förra veckan. Där badade jag ofta som barn. Har du bott i Skövde hela livet? Ja, förutom ett år i Göteborg. Tyckte du om Göteborg? Ja, men jag saknade naturen här. Jag förstår det, det är speciellt här. Ja, små städer har sin charm. Hur ser din familj ut? Jag har en fru, 2 barn och barnbarnen. Bor din fru också här? Ja, vi har varit gifta i 40 år. Grattis, det är länge. Tack. Vad med dig, Anna? Jag är singel, men jag har vänner här. Vänner är viktiga. Ja, särskilt när man är nyinflyttad. Hur lärde du känna folk här? Genom jobbet och föreningslivet. Vad jobbar du med? Jag är lärare på lågstadiet. Viktigt jobb. Trivs du? Ja, barnen är så roliga och nyfikna. De lär sig mycket av dig, tror jag. Tack, det hoppas jag. Vill du ha mer öl? Ja, gärna. Skål, Lars. Skål, Anna. Trevligt att prata med dig. Detsamma. Har du fler historier från ditt jobb? Ja, många. En gång räddade vi en katt från ett träd. Haha, som i filmer. Ja, men katten var väldigt arg. Stackars katt, men bra att ni hjälpte. Vi fick många sådana samtal faktiskt. Det låter som ett varierat jobb. Ja, ingen dag var den andra lik. Fick ni träna mycket tillsammans? Ja, varje vecka. Vi tränade på att släcka bränder. Och på att rädda människor? Ja, vi övade på allt möjligt. Det är imponerande. Du har gjort mycket gott. Tack, Anna. Det betyder mycket att höra. Nu börjar solen gå ner, så vackert. Ja, kvällarna är fina här på landet. Jag är glad att jag kom hit idag. Jag också. Det är alltid trevligt med nytt sällskap. Tack för samtalet, Lars. Tack själv, Anna. Vi ses på dansbanan snart. Absolut, vi ses där.